Syrianska tog sig an IFK Göteborg på Södertälje Arena. 2539 kom för att se den här fighten. Syrianska låg på en 12:e plats, Göteborg på en 10:e, så en viktig match. Och det märktes också på spelet, det var ganska chansfattigt. Första läget här är det ju faktiskt Hannes Stille som får det först i den 28:e minuten, när han försöker trycka in det där inlägget från Dyrestam. Vi ser målvakten Dwayne Miller. Känns lite nervös i det där läget, har inte riktigt full koll. 30:e minuten och det är frispark för IFK Göteborg. Och vi vet att Hjalmar Jonsson har en fin vänsterfot. Hittar in till Mattias Dyrestam som gör 1-0 för IFK Göteborg efter en halvtimme spel på Södertälje Arena. Det här är hans första mål för säsongen. En mycket fin frispark av Hjalmar Jonsson. Lite tveksamt agerande i försvarsspelet här av Syrianska, och det straffar sig. Göteborg är ofta starka i luftrummet. 48:e minut och ett rungande skott från Issa Demir, men stolpen räddar Marcus Sandberg och IFK Göteborg i det här läget. Det där skedde alltså i den 48:e minuten, och det var ett annat Syrianska som kom ut i den andra halvleken. Man satte lite högre press och tryckte ner IFK Göteborg, och utdelningen kom, och den gjorde det i 54:e minuten. Alexander Mikkel är det som skjuter, och Charbel Thoma håller sig framme och trycker in sitt andra mål för säsongen. Ett fint anfall, bra gjort också av Dinko Felic och Alexander Mitchell som står för förarbetet här. Lite tveksamt av Kalle Svensson i det här läget. Borde kunna rensa undan den här lite bättre i Göteborgs försvaret. Men vaket här av Charbel Thoma, och kontakt då för Syrianska. Här stod matchen och vägde lite grann sen. Men i den 70:e minuten så får IFK Göteborg utdelningen. Man kommer loss lite grann på högerkanten, och det är Elmar Bjarnason som lyfter in den där. Robin Söder släpper elegant, och Hannes Stiller gör inga misstag. Hans andra mål för säsongen. Dwayne Miller chanslös, och han får stå helt ensam och lyfta in den där. Mycket bra anfall av IFK Göteborg, och framförallt riktigt vasst gjort här av Robin Söder att uppfatta att där bakom finns Hannes Stiller. Så att ett 2-1 överläge i det här läget för IFK Göteborg i en match som var väldigt chansfattig. Det var ju givetvis ett guldläge, ett IFK utan sjuka Tobias Hussein. Syrianska försökte, men utan att få det här trycket emot IFK Göteborg. Det är ju ett skadedrabbat Syrianska, saknar ju flera nyckelspelare. Den sista möjligheten tillfaller faktiskt IFK Göteborg och Adam Johansson som kom tillbaka till spel och den sista chansen. Och IFK Göteborg tar 3 viktiga poäng upp på en 7:e plats nu med sina 21 poäng. Ny tung förlust för Syrianska. Det vill sig inte riktigt för nykomlingen.